Men vi ska anteckna alla passwords och grejer här under tiden. Bam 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 bam. Så vi börjar spela det här. Hallå. Timern så. Yeah, Mo, it's time for Mickey Mouse. Have you played this game yet? It's supposed to be Crazy Castle 2. Finns det max antal raffles man kan vinna? Vi har så här höftat att typ så här två får man vinna, men sub raffle överskriver den regeln. Helt enkelt. Så subscriber raffle kan man alltid vinna hur många gånger som helst. Musse Pigg öron. CNGG, tack trådmusik. 3.50 på box. Ja, men precis, då ser vi nog på liknande. Så det går kanske. Jo, men det här borde vi klara av den här veckan, känns det som. No. Har två, ja men precis Linus. Ska du ha med subscriber only raffle då, så får du supa helt enkelt. Var femte spel och vart... Ja, det blir ju spel med 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 och så vidare. Är ju subscriber only raffle. Så vad blir det? Vi har 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ja, 35 man räknas inte. Det är typ 5 subscriber raffles. Tjena Marcus! Du, det går bra! 2 avklarade spel idag. Och så börjar vi spela Mickey Mouse här nu. Ska se, vi har inga attacker eller någonting sånt där, nej. Okej, jag trodde att jag inte skulle få gå där. Okej. Vi vill nog döda han där innan han börjar gå. Okej. Street Fighter. Slusk med statsen. Kul att se. Ja, Street Fighter alltså. Hur är läget själv, Marcus, by the way? Det första Mickey Mouse-spelet... Jag har inte spelat det här. Men det första Mickey Mouse-spelet är ju en plattformare. Och det här är ju det här pusselplattformen liksom. Så det får vi se när spelet är klart helt enkelt. Boom! Vad betyder V? Okej, det var en varp. Det är prima liv. Skönt att höra. Skönt att höra. Stage 1 clear. Grafiken känns ju lite mer uppdaterad från det första spelet. Och då tänker vi Bugs Bunny Crazy Castle 1. A password test. Ja, precis. Okej. Det verkar vara mindre banor än i första. Wow. Ja, det här borde innehålla en annan storkmus. Jag tror vi ser den där till och med. Och kolla! Nej, det är ju sådana där knäktar från... Alice Underlandet ju. Fienden ovanför mig är ju en knäkt från... Alice Underlandet. En äkta skitknäkt. Rent spontant känns det ju svårare än det första Bugs Bunny. Frågan är då, är de här bomberna till för att döda fiender? Musse Pig har en hund som minner honom om Musse är en stor för Musse Pig. De här grushögarna antar jag att inte kan göra några större åt. Där har vi en jävla... Det är en sån flygödla med en storfmusmantel runt sig. Jaha, okej, okay, oj. Storfmusen. Vad händer? Man trycker på start, paus, man trycker på select, händer ingenting. Där är W vi måste komma till. Ska vi spränga storfmusen? Är det det de vill?
Ska vi behöva... Nej, så ramlade jag ner. Men där sprängde vi skiten i stormusen i alla fall. Jag ser inte alla grushögar som ligger här. Varför har du skit i grus överallt för? Tjena Simon Lindgren. Varp dit. Nightmare fuel. Där fick vi en trevlig liten melodi. Då kan vi anta att banan är avklarad. Och då måste vi fly här. Spränger vi skiten i skräcködlan. Väldigt annorlunda från från det första spelet alltså. Yeah, it's very different from from the first Bugs Bunny game. This game is like Bamse and Dinosaur Story or whatever it's called. Tjena T-Dogga. It's more advanced in every way, I'd say. Du är inne tidigt idag, T-Dogga ju. Fråga Grus-Ove själv. Jag antar att tiden står still i rum nummer ett när vi går in här liksom. Okej. Det känns ju som att vi måste använda filbågen för att komma förbi Ganon som står här. Jag går redan på sommartid. Bugs Bunny Lager Castle featuring Mickey Mouse. Pallen är min. Men alltså den här snigeln, har han en route som han går eller? Så det var... Ah, okej. Okay. Vi måste nog få med oss... Lite drygt att man måste ta om nycklarna här hela tiden. Det är väl inte mycket att göra åt saken. Och alltså grisen här måste vi förbi. Finerna känns det som att de har mera patterns här än vad de hade i första spelet. Han står ju där och häckar ett tag. Då kan man ju springa upp och hämta. Vi får se om han har ett mönster den här då. Kommer han ställa sig där och glo igen som han gjorde för ett tag sedan? Sen... Alltså vi kanske inte behöver hammaren eller yxan. Vart behöver vi den då? Kolla där. Okej. Nej, vart kommer... Åh, undrar om det här är en fiende som kommer när... När man har tagit lång tid på sig. Åh, det tycker jag inte om det skulle vara så. Wow! Kortaste musikloopen i Nej, han överlevde där. Okej. Okay. Nu får vi Musse ta tag i den här då. Thank you.
Hoppet är på de här... På de här upp, står det där. Men... Måste fråga igen, vilket av alla små gossar står för? Men hur tar jag tag i repet då? Ja men vad fan, jag ska ju gå... Sorry. Ja, Peter. Ja, där har vi ett stenblock. Där måste vi ha hammaren. Nej, tydligen inte Jedi Bacon. Fan, jävla yxan. Det är ju... Den här fiendens rörelsemönster är ju inte att leka med sig. Åh, han vände. Vad fan är oddsen? Nej, nej, nej. Ja, jag tänkte inte bara att jag kunde göra det från det året. Nej, nu är spelet längre än schack. Dubbelt så långt. Oh, nej, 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 Petter. Undrar om åtta nycklar är... Stage 3 clear! Password, ship. Du kan vara lugn, det är, vad är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 24 banor kvar. Du kan vara lugn. Där har vi en bomb. Och en hammare. Nu ska jag bara kolla. Nej, precis, det går inte till den. Bambara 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 bam. Så tar vi hammaren snabbt. Han där nere vill vi inte ha någonting att göra med ens. Okej. Kommer han klättra efter oss? Eller kommer han... Nej. Då drar vi väl upp här, antar jag. Och så sticker vi upp där. Det här spelet är mycket mer... Mycket mer förvirrande än... Än Crazy Castle, tycker jag. Faktiskt. The inverted castle to fight Dracula. That will be a treat. Bada bada bada. Nej, så la jag bomben där. Vi lägger en bomb till. Okej, vi kunde plocka upp bomben. Nice. Easiest stage ever. Babaram, babarabam. Babarabarabarabaram. Password race. Ska ni gissa vilken den sista banan har för ett, något engelskt ord på fyra bokstäver som kan vara den sista? Boss kanske, eller gold, eller flag.
Vad sa du? Vad sa du? Menäk. Hell. Is that Hyper Load Runner? Hiro. Jag såg idag att det var någon ICA-butik i Sverige som hade börjat sålt Hiros sushi. Jag kan inte minnas att jag har gått med på detta, men... man får väl ställa upp. It's a super rich I came up with all myself. Kurv såklart är det ju. That's a great idea, Mo. You should pitch it to Konami or something. I think they will like it. Ja. Ja, de var så stolta så. Det var så här fresh everyday och grejer och alla var så nöjda, alla var så glada. Skaffa en julgran, ska döpa den. Brukar man döpa julgranar alltså? Hur många i chatten döper sina julgranar? Nej, vad är det här nu då? Jävla skitknäckta. Kom hit, säger jag bara. Nej, det blir som att... granen nu. I don't think you can put that in a pachinko machine. Rickard. Good choice. Då ska Hiro ut. Åh, fan. Spränger vi skiten i hand, antar jag. Men... Vänta här. Jag tror jag gick förbi här förut utan att faktiskt plocka alla dörrar här. Vilket kan bli problematiskt. Ja, det, just det, de klättrade ju sådär precis som i Hyper Load Runner, ja. Åh, de var ju så jätteäckliga. Ja, det här spelet är ju läskigare än Bugs Bunny 1, alltså. För det här, jag får lite Hyper Load Runner-vibbar över det här, alltså. Bam. På något märkligt vis. Okej, vad händer här nu då? Vi har inga bomber kvar. Jag hade en bomb förut, så det är ju inte jättebra. Precis, kolla på Hyper Load Runner-fienderna här nu som jagar oss helt frenetiskt. Nej! Bugs Bunny 1 gick vi på tid. Vad är det där? Jag antar att det där gående hundbenet var en fiende. Hur ska jag göra nu då? Nej! Skicka tillbaka Weskvers smutsiga Bayern-tjuga. Tack, Rickard. För en icke-Bayern-tjuga.
Men liksom, ja, det var ju exit. Ja, det såg ut som ett hundben. Jag tror det var något sånt där. Oj, vilket kan nästa password vara? Word. Vilket ord är nästa ord? Ord såklart. Bam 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 bam. Oj, första gången det inte ligger. Okej. Okej. Nej, han lurar mig. Fan. Fiendefloran är ju bra märklig alltså. Jag tror tanken är att man ska döda han här med den. Nej, det skulle... Nej. Åh, nej. Det här kommer inte gå. För vi skulle ha dödat han med 10 tonnarna där, vet du. Det är lika bara ta en game over. Hela den här banan är förmodligen byggt på att man ska slänga de här 10 tonnarna i huvudet på fienderna. Rakt i huvudet. Nej, jo. Snäsdosa i Västerås. Det ska bli så fint med glass alltså, Whisper. Oj, vi kanske till och med bjuder dem som står i närheten av oss. Liksom så här att det blir någon sorts glassrace där bara. Där alla som står i närheten av mig och Whisper. Ja, där har vi. Gud, så gött det ska bli med glass. Tycker jag till helgen, Whisper. Okej, så den här fick man gå över när man... All right. Dags att dra en pilbåge i hjärtat på stolpmusen. Det känns mer linjärt det här spelet. De har liksom redan tänkt ut vägen man ska gå, en klocka. En ost. Ekoxekäkarna. From hell. Du måste använda legacy-chatten, Goelvin. Pop out legacy-chatt. När du trycker på din profil där uppe där det står spelklassiker så ska du väl kunna komma åt den pop-up-grejen. Frankie Faces är ju lite sådär just nu. Shop! Vi bjuder randoms förutom Ek och Evert. Den här dödar ju typ allt på skärmen. Ja. Nu var det lite Shadowgate-vibbar igen. Jaha. Okej. Ja, ah, där var ett rör. Det såg jag. S.
Ja, men det håller jag med om. Det håller jag med om. Absolut den bästa slingan hittills. Nej. Yes, yes, Cordova. Tack för att du kollade förbi. Ha det gött. Så syns vi imorgon. Blablabla. Skulle tro att det här spelet generellt sett är mycket svårare än det första också. För det känns mer... Det känns som att man har mindre kontroll över vad som händer och grejer. Jajamän, Grus-Ove. Tack för att du kollade förbi som vanligt. 1-0 till Grus. Never forget. Nu ska vi se. Precis. Där har vi till och med utgången. Så genom att springa runt här i loopar så antar jag att vi kommer komma till utgången. Sen tror jag till och med sådana banor kan vara gjorda att om man missar en nyckel i början, så den där, det kan nog till och med vara kört att komma åt de här. Nej, då kan vi komma åt därifrån. Men då måste vi... Bam, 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 bara, bara, bam, bam. Och precis, då vill de att vi ska gå här. Och så länge det inte är några fiender så... Men då kan det... Det här rummet kan vara tomt och det kan vara ett vapen. Ja, det var tomt. Bam, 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 shabada, bam, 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 bam. Och precis så här dödade vi fienden och vi tog bort stenblocket och det innebär att vi har fri. Tjena, Dalek! Mycket läskigt spel. Mickey Mouse vet du ut och springer i ett slott. Med lite Kemko-musik på det. Bara, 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 bara. Allt bra ikväll med dig, Dalek. Jo. Size är vårt nya lösenord. Jag får inte fram det förbannade Frankenfest trots pop-up. Är vi som korkar som vanligt? Ja, alltså det ska ju bara vara att klicka på dem så här går det mindre. Det ska inte vara något större. Förråd man skulle ha typ 15. Nej, är det sant? Kunde du plocka på dem då med andra ord, Rickard? Ah, nu känner vi igen musiken. Det är ju exakt musiken från... Jag har bara läst den. Ja, det är första gången jag spelar också. Jag bara vet att det är liksom en... Det är Bugs Bunny Crazy Castle 2 i USA liksom. That's the only thing I... Nej, Cursed Skull. Va? Jag trodde han... Är hammaren och pickaxen två olika grejer kanske? Och hur ska jag komma åt den där? Ja, för jag hoppar här. Jävlar vad den här banan laggar. Men... Slösar man att säga micro... micro machines. Man kan ju hitta sämre spel gratis än micro machines, helt klart. Förbannad skalle. Aj! Var det en trap då? Åh, det såg jag inte. Ja, ja, whatever. Whatever.
Man kan förmodligen undvika att döda han, men det orkar jag inte lösa för stunden. Så precis, vi släpper inte ut han först till höger där, utan vi släpper ut storfmusen. Jag får ingen förändring, så det finns... Jag har tillägget med... Ja... Alltså, du får... Har du gjort Ctrl F5? Goelmin, ifall det är något sånt där som... Alltså, Frankenfaces har ju blivit konstigt senaste tiden. Det är sen den nya Twitch gick in, liksom. Så det är inte konstigt att det inte funkar för folk, så att säga. Det är mer vanligt än ovanligt. Där når vi inte. Okej, har vi inget... Okej, det var en yxa. Då ska vi förmodligen inte, för... Släpper vi loss han där så... Nej. Okej, det gick ju bra ändå. Ha det gott, Jedi Bacon, om det är du som säger hej då. Hahaha, ramlar ner där. Men... Storfmusen här kan vi inte komma förbi. Vi har inget vapen. Det är faktiskt omöjligt just nu. Och jag vet att vi använde en pilbåge i början av hela banan. Så det är förmodligen... Det ska vi inte göra. Auf Bakersheim! Då måste vi spara pilbågen i början. Och hur gör vi det? Det gör vi genom att... Då har vi fått med oss pilbågen som förmodligen kommer hjälpa oss här. Men vi kan ju faktiskt döda han direkt här. Nej. Ah, det är lika bra att dö. Password betyder ju att vi har evigt med continuous, så vi behöver inte tänka på det. Tjena Palt Warrior. God kväll. Han har missat två spel idag, Radar Mission och Chess Master, som tog 5 minuter. Palt. Så, undrar om det var tillräckligt för att lura han att gå det hållet. Ja, musiken har inte varit top notch i det här spelet, alltså. Det kan man inte ge det. Tjena, Citreo. Välkommen. Och fan, grattis till YouTube-knappen jag såg på Twitter.
Att du hade fått trevlig post. Fan, det hade jag ingen aning om att du... Att du hade så mycket prenumeranter på YouTube. Ascoolt ju. Tjena Bragard Groth igen till de 10 sista minuterna. Bang. Och nu kan vi hoppa upp där. Vi kan ta bort den där. Bara. Aha, coolt. Nej, ska vi dö nu? Okej. Outforskat område. Om vi gör så där och så slår vi bort den här stenen, så kanske den här finen faktiskt väljer att lubba ut till vänster. Så vi ska nog ta oss hit sen. Ja, precis, för det är en dörr där. Nu ska vi se. Han måste vi nog döda. Det är nog svårt att inte göra det. Sen så måste vi... Nej. Ja. Storfmusen kan vi ju... Åh, nej, kaoset. Det var inte meningen att slå sönder den stenen. Ja, vi klarar av Radar Mission på Game A på Medium och Game B på Medium. Och sen Chess Master på 5 minuter. Du. Så har vi suttit med det här nu i 40 minuter snart. Som sagt, den där... Jag tror... Kommer han för nära... Kurskall utbytt. Nice. Ja, precis han. Man ska bara vinna. Jajamensan, en enda runda. Det är det som finns i spelet. Du har inga andra val. Precis, han flyger långt där nu, så att... Kunde vi plocka den där gratis nu? Den här musiken blir man ju tokig på, alltså. Den var inte jättebra. För det låter som det är två låtar som går samtidigt. Chess Master. Det är ju en klassiker, alltså. AI var ju inte jättesmart heller. Klättra upp för den, slå bort den, ta den här. Vi har med oss mer pilar nu än vad vi hade förra gången. En till för att vara exakt. Han där kan vi lura bort. Han är inte jättekrånglig att bli av med. Så, nu är han väck. Farsan som köpte det till sig själv. Ja, så det. Det är väl förståeligt på sitt sätt. Det ska vi lura ut här. Ten music would listen again. Nej, så slösar jag den pilen för att... Okej, tack, det var som i det förra spelet. Om man missar så är det lugnt. Då är ju frågan nu. Det är ju storfmusen här som måste dö, alltså. When in doubt, kill the storfmus. Tror jag vi måste
Nej, vi behöver nog fan inte döda han. Är vi kvicka här nu? Så får vi det här rummet. Så får vi den pilen. Sen är ju frågan om den här röda riddaren dör på en attack. Han kan ju förmodligen inte klättra. Jag var lite orolig att han var röd, att han skulle tåla mer träffar. Musiken börjar ta sig. Fast det har ju varit. Det har ju faktiskt varit olika låtar på olika banor. Sekunder VR. Ja. Kan vi lura han här och gå någonstans eller? Nu chansar vi. Aj. Är den fin här nu så? Och jag kom i mål med en pil kvar. Sådär, då ger vi oss för idag. Klockan är 9:03. Så sparar vi bana 9 till en fresh start imorgon. Pausa timern. Quiz är vårt lösenord. Ja men precis strax sen. Förra banan hade bra musik. Det håller jag med om, helt klart. Menäk för ikväll. 2 avklarade spel och en tredjedel av det här, klart. Det kommer väl ta 3-4 timmar att spela här. För jag tror det kan bli rätt svårt till slut faktiskt. Bam bam. Barabam barabam barabam. Barabam barabam barabam. Och det här är ju perfekt. Det här är ju perfekt. Jag hittade en streamer som kör Musse Pig-spel, så är det klart att vi kastar vidare hosten dit. Ja, det är inte mycket mer att säga än idag än att det var, Radar Mission var kul alltså. Det var nice att klara av det. Game Arch, ja, det var ju både tur och minimalt med mattekunskaper som tog oss vidare, tror jag. Jättekul att Rose Pig hade spelat det så mycket. Och även Frennan som hade valt det. Sen klarade vi av Chess Master sketa snabbt. Vi har Mickey Mouse att se fram emot imorgon och säkert en stream till. Och efter det har vi Kirby's Pinball Land. Så jag måste kolla upp vad målet i det spelet är. Jag vet inte om det finns någon story mode eller grejer. Jag kommer hosta.